Kropps som har medeltida ursprung är belägen i utkanten av Helsingborg. Expansionen av staden på 1980-talet ledde till utbyggnaden av bostadsområdet Björka mellan Väla köpcentrum och Ödåkra. Befolkningsökningen ledde också till uppförandet av Björkakyrkan som byggdes 1991 efter ritningar av arkitekt Söllev Krämer från Ängelholm. Kyrkan byggdes samtidigt som den intilliggande Björka församlingsgård. I februari 2012 flyttade pastorsexpeditionen in i en del av församlingsgården som finns i samma byggnad. Björka kyrkan är den ojämförligt yngsta kyrkan i församlingen. Alla de andra är till sitt ursprung byggda under 1100 eller 1200-talet. Temat för Björka kyrkan liksom för församlingsgården var den öppna famnen. Södra kolfönstret i samma tema utfördes av konstnären Thomas Nordväck från Helsingborg och består av färgat och bränt mundblåst glas. Korfönstret har tillverkats vid Ringströms ateljéer i Stockholm. Fönstrets komposition består av ett kors som symboliserar Guds seger över synd och död samt fem punkter som symboliserar Jesus hår från korsfästelsen. En triangel i korset står för treenigheten. Den fysiska formen och symbolen återkommer i olika delar av kyrkan både i kyrkans planform och i utsmyckningen inne i kyrkan. Här finns bland annat en skulptur i trä av keramiken och konstnären Stig Karlsson med just namnet ”Den öppna famnen”. Stig Karlsson som anställdes som formgivare på Iföverken i mitten av 1950-talet är en av de konstnärer som har flest konstverk i offentlig miljö, över 150 stycken. Hans keramiska verk finns i många lokaler som tillhör kommuner och landsting över hela landet. Lopfunten består av en glasskål på ett bord av trä. Orgen tillverkades förmodligen redan i slutet av 1960-talet av Anders Persson i Viken samtidigt som en liknande orgel skapades för Arils kapell. Orgen byggdes för vandringskyrkan i Filborna församling, Helsingborg, och flyttades till Björkakyrkan 1991.